Hej! Välkomna till Kid Church. Så kul att du är med. Jag heter Veronica och här har vi Leo. Vi håller just nu att prata om ett tema som heter Andens frukter. Och vi har pratat om kärlek och frid. Kolla gärna in de tidigare avsnitten om du har missat något. Men nu ska vi se vilka gäster vi har här med oss idag. Hej! Välkomna hit. Jättekul att ni är med mig idag. Vad heter du? Brittany. Och vad heter du? Malon. Vi håller ju på att prata om frukter i Kid Church. Och då undrar jag, har ni någon favoritfrukt som ni tycker om? Jordgubb och vattenmelon. Och vad tycker du om? Banan. Banan. Vattenmelon lät ju riktigt, riktigt gott. Det blev jag så sugen på. Men vet du vad? Nu är det dags för minnesvers. Så ställ dig upp och häng på. Andens frukter är kärlek, glädje, frid och tålamod, vänlighet, godhet, trofasthet, mildhet och självbehärskning. Det står i Galaterbrevet 5, vers 22-23. Nu ska vi se vilken frukt vi ska prata om idag. Bananen, kom! Hej! Hej, hej! Åh, jag är så nyfiken på vad det är idag. Vad är det för frukt? Men inte hallå, den. Hallå, vänta. Inte den. Vi har ingen bråttom. Jo, men jag är jättenyfiken. Brittany, kan du hjälpa mig? Jag är så nyfiken. Vad står det? Tålamod. Ja, det skulle kanske du behöva, bananen. Tror du det? Mm. Ja. Nu ska vi kolla in i Bibeln och se om vi hittar någonting om tålamod. Nu ska ni få höra berättelsen om Noa. På den tiden så var jorden full av människor, men som inte var så snälla mot varandra. Detta gjorde Gud väldigt ledsen. Men det fanns fortfarande en god människa, och han hette Noa. Och Gud sa till Noa: jag kommer låta en jättestor flod översvämma hela jorden. Jag vill börja om igen. Eftersom Gud tyckte om Noa så berättade Gud för honom att han skulle bygga en jättestor båt, en ark. Han berättade exakt hur de skulle bygga arken så att den skulle rymma hela Noas familj och ett par, en hane och en hona av jordens alla levande djur. Det tog väldigt många år för Noa och hans söner att bygga arken. Men Noa gav inte upp. Trots att folk brukar komma dit och reta Noa för att han var så tokig som byggde en båt så långt från vattnet. De förberedde och gjorde fint för alla djur och samlade mat så att det skulle räcka i många dagar. En dag när arken var klar så sände Gud ett par av alla djur till Noa. Wow, kände Noa. Detta är verkligen coolt. När Noas familj och alla djuren hade kommit in i arken så stängde Gud arkens dörr. Sen började det regna och det regnade i 40 dagar. Och till slut så täckte det till och med de höga bergstopparna. Men in i arken var Noa och hans familj och alla djuren trygga. En dag slutade det äntligen att regna och Gud sa: nu är alla välkomna ut ur arken. Översvämningen är över. Noa öppnade dörren och alla djuren gick ut in i en ny blomstrande värld. Gud satte en regnbåge på himlen. Det var en symbol för Guds löfte att han aldrig mer kommer att förstöra jorden med en översvämning. Vilket tålamod Noa hade!
Tänk att sitta i en båt i 150 dagar. Det är länge. Och vet ni det? Att tålamod, det är en frukt, en egenskap som växer inuti oss när vi umgås med Jesus. Nu knäpper vi våra händer. Tack Jesus för att du var med Noa. Och jag tackar dig för att du hjälper oss och ger oss tålamod. I Jesu namn. Amen. Kul att du var med idag. Hoppas vi ses nästa söndag. Hej då!